Okej, Peter Arninge, Janne Åkesson, Stefan Söderström, Urban Hjärne, hela ligan. Vet du vem jag träffade på LK Metro? Inne på Johans kundo. Sorry, go-go. Ja. Grabbar, det var länge sedan. Det var 93, 94, 95. Holiday Cab, Gotland. Vem fan kan glömma det? Alla minnena, så springer man på Löken. Åh. Ja, vet ni vad brudarna är kom? Den kommer jag ihåg. 100%. Janne Åkesson, storfotograf på Expressen. Stefan Söderström har ett produktionsbolag med travet och ja, allt möjligt. Och det är bara gratulera, superkul att höra. Jag själv bor i Pattis sen 11 år. Har den baren där. Pattaya Beach Club, ett av de mest populära ställena i Pattis. Kommer ni hit, leta upp mig. Drinks on me, guys. Superkul det hade varit att säga. Men vad säger vi till Peter Arninge då, som skötte radio? Fy fan Peter, kingen, Holiday Cab. Eller som vi sa i Skåne, Holiday Cab. Kommer du ihåg när han sa, han vart intervjuad i tidningen, så sa han, nytt nummer till taxi på Gotland 20 30 30. Fy fan, jag har fortfarande min t-shirt kvar med Holiday Cab. Den var, om jag inte minns fel, så var texten i rosa och blått, om jag inte minns fel. Och jag kommer ihåg Gutetaxi, Taxi Gotland, hur fan de hatar oss. Men de sa varje sommar, nu är det sommar, för nu kommer Holiday Cab. Ja. Det är grabbar. Okej, gubbar. Ses, ha det bra. Kul att höras. Hej. Hej.